Ja, de viktigaste resultaten från undersökningarna på Hobels Bank har varit både metodiken vi använt men också det vi har hittat på plats. Vi vet sedan innan att de här bankerna har väldigt höga naturvärden. Det har identifierats som viktiga lokaler för tumlare och sjöfågel. Och de är ganska opåverkade från påverkan från land, vilket gör dem extra intressanta men fortfarande relativt grunda. Men när vi kommer på plats så slås man av otroligt komplex livet på havsbotten kan vara. Och både de grunda och de djupa miljöerna har överraskat oss. På grunda områden så har vi hittat fantastiska revstrukturer. Egentligen är det moränryggar som har bildats under istiden och i de processerna. Och även hårda lerformationer. Men runt de här har vi sett torsk som har gömt sig, mycket olika fiskar, mycket alger och sådana saker. Och i de lite djupare miljöerna neråt 50-60 meter, fortfarande relativt grunt hela Östersjön egentligen. Men här har vi också sett liv på, även på sandbottarna på lite djupare delar. På metodiksidan så har vi kunnat visa hur man kan integrera egentligen klassisk sjömätning där man ser djupet och kan göra sjökort med detaljerade kartor av geologin men också biologin. Och genom att kombinera det här med maskininlärning och nya sätt att analysera data på så har vi fått mycket, mycket mer detaljerade kartor och fått helt andra mönster också i hur havet ser ut, även på lite större skala.